Ja, jag ska inte hålla er i spänning längre utan välkomna till Welsh. Jag ska försöka göra en liten experimentell dokumentärfilm här ju, och det är ju kommer bli lite skakigt. Det kommer att bli lite hip som happ. Men det smällar man får ta. Jag använder mig av en sån här så kallad handheld device. En så kallad iPhone. Jag vet inte om ni har iPhone i Sverige ännu. Det är ju amerikanskt. Så det tar väl ett tag innan det blir känt. På den andra sidan Atlanten kan man tänka sig. Så vi ska i alla fall knalla iväg till bilen nu. Så nu vänder jag på kameran så behöver ni inte titta på mig. Så vi får se här. Befinner mig nu på frontporchen. Som vi ju njuter av här på sommartid. Knallar vi ner här i garaget. Och bilen. Kanske är nyfikna på hur det ser ut på framsidan också. Det kan vi ju ta och titta efter här. Grannens hus tvärs över gatan. Ja. Och den så kallade frontporchen där vi ju också njuter ibland ju. Ska vi se om jag undviker att få fingrarna. Man vill inte lägga fingrarna emellan när man filmar. Som sagt, och där har vi bilen, en Chevrolet Malibu. V6 här förstås ju. Ja. Då ska vi se, har man ju testat här innan, då har ju den här kamerahelvetet ramlat omkull. Och det kommer det väl då. Ja, har det redan stängt av sig en gång här ju, så detta ska bli intressant. Vi ska se här. Hoppla. Så där kanske. Ja, musiken är, som ni kommer att höra i bakgrunden, är ju från Lafayette, Little Band of Gold, The Promised Land. Backar vi ut på South Elm Street. Och då ska vi så småningom titta på och köra lite på Highway 90. Som ju Buckaroos gjorde en oförglömlig sång om, eller rättare sagt, de skrev det inte, för det gjorde en man från Welsh som jag inte kommer ihåg namnet på just nu. Med Routes 90. Anders kanske kan titta på någon av sina skivor. Jag tycker att han är hemma och hjälpa till med vad han hette som skrev den från början. Han var för övrigt Johnny Winters mentor en gång i tiden där, när Johnny Winter började spela gitarr i Beaumont, Texas. Beaumont ligger ungefär någon timme härifrån. Ja, nog om detta. Nu åker vi på Highway 90. Highway 90, man får köra 35 miles i timmen, så det är runt 50 km i timmen genom stan här. Och det gör vi just nu. Nu passerar vi Market Basket där Totte och Palle har handlat sprit. Musik.
nämna också att vi precis passerade Daigle's Sausage Kitchen som ju har den bästa rökta korven man kan tänka sig. Och den är ju nästan färdigkokt när man köper den, så nu behöver vi bara lägga på vår barbecue-pitten i några timmar. Sen är den klar. Jo då, så att på Boudin har de också en specialitet härifrån. Nu passerar vi Greyhound Stadium som ju Totte och Palle har varit och hejat på. Ja, Totte, han kommer väl ihåg att de spelade fotboll också. Men Palle, han minns väl bara att de hade cheerleaders, kan man tänka sig. Ja, parkerade bilar utanför Welsh High School. Welcome to Welsh High School, the home of the Greyhounds. Förbi Welsh Elementary som är ju förskola, förstadiet eller lågstadiet heter det kanske. Det kan förstadiet också. Och skolorna byggdes här 1954, så det var ju ett bra år på många sätt och vis. Det var ju samma år som jag byggdes också. Jag påbörjade väl i och för sig 53, men jag stod färdigställd i juli 54. Ja, längs den här gatan har ju, vi, kommer ni kanske Totte och Palle ihåg att vi vandrade till Welsh fotbollsstadion ifrån där vi bodde på den tiden, det gamla huset. Vi ser stoppskyltar, det betyder att man nästan ska stanna ju. Svängde igen, där ligger ett av Jim Wrights grupphem. Han har gruppboende för utvecklingsstörda som sin affärsidé. Jim, kanske någon av er kommer ihåg från Torstens fantastiska sommarfest 2006. Jaha, nu är vi ute på själva huvudgatan här. South Adams. Där vi bodde förr i tid. Kommer ju skymta huset här till höger. Vet inte hur mycket man ser om det. Man kan vända kameran lite så ser ni huset hur det ser ut. Stans ena av två rödljus. Så det är ju en stor stad. Ja, nu svänger vi ner här på South Elm Street igen här ju. Där vi började resan. Detta kallas populärt för The Garden District. Det är inte så många som kallar det The Garden District. Det är väl jag och någon till kanske. Så är det. Stadshuset här, det är ju ett par av er har fått mottaga stadens nyckel. Jo då, då lämnade jag kameran ner igen. Så länger vi vänster här så ser ni kontoret, tidningskontoret här med den lilla röda maskinen utanför. Vet du
vet inte om det är bättre idé att jag håller kameran istället. Kanske jag ska försöka det så den inte ramlar ner. Vi får se hur detta går. Nu så. Kör vi ner South Adams. Det blir lite skakare så här, men å andra sidan sett så ramlar den inte omkull hela tiden. Järnvägsövergång, skakigt väder. Nu är vi nere på South Sarah Street. Tyvärr så har ju Welsh senaste veckorna drabbats av ett par våldsdåd. En man blev ihjälskjuten. Tredje mordet i Welsh sen 26 januari förra året. På en natt här förleden så var det ju lite tumult här. Beskjutningar och mordbrand, annat elände. Vilket ju inte är så kul. Men så är det. Husen i Welsh är ju av varierande storlek och varierande kvalitet. Fina hus blandas med mindre fina hus. Och här nere borta här ser ni flygfältet i Welsh. Flygfältet ser grönt inbjudande ut. Nu korsar vi Highway 99 South Adams Street igen och kör in på
den östra delen av Wales. Vi ska köra en bit ner här längs Bourgeois Street. Järnvägen här igen. Det är ju en järnväg som sträcker sig från Los Angeles i väster till Miami i öster. Ja, den röda tegellådan ni såg där på hörnan, det är ju postkontoret därifrån den här filmen så småningom man ska skeppas. Nu ska vi se. Rött ljus igen. Det här är en nyanlagd park. Där borta bor Jimmy och där bor Becky. Jag hade sitt garden party där ju. Ska säga, det ligger ju stadshuset igen och kontoret. Kanske ska ta in en, gå in en sväng på kontoret. Vad säger ni? Säg ja så tar vi en sväng in där. Okej. Okay. Stängt av den enda gång kameran här. Det är lite konstigt faktiskt. Vi ska se här. Ingen hemma idag på kontoret så det är väl... Egentligen skulle man sitta där och ha det skönt. Där, ja, The Welsh Citizen. Fint och... Men det är ju inte mitt kontor. Och där sitter vår bokhållare. Och sen den här... Här inne ser det lite mer normalt ut ju. Så det är väl skönt. Vissa saker ändras ju inte. Utan det får ju vara lite... Man, ja, ska vi se. Min anslagstavla, här finns det ju allt ifrån... Freddy Fender ser ni ju där. Och där sitter ju Welsh High Schools rektor på en toastol. Never break without my citizen. Och Delbert McClinton och Mary Landrieu, senatorn. Och lite annat smått och gott, som sagt. La Master Dugas gamla tröja som jag köpte på en auktion. Och här ser ni ju, så där kan man ju läsa om i svenska tidningar om man har tur. Men det var ju ett tag sedan. Jag har inte skrivit något för någon sydsvenskan sen. Ett beramat kräftreportage en gång för 100 år sedan. Var 2 år sedan kanske. Jag kommer inte ihåg. Ja, ska vi ta vid tavlen. Sätter oss i bilen igen och tar en. Avslutar det hela så småningom. Hemmets lugna brå. Ska vi se. Nu provar vi med kameran här igen. Så vattar man också. Så där, då surrade V6an igång.
hittar lite kaffe. Det där är en gammal fin Cajun-sång här som ju först gjordes berömd av Electric Light Orchestra. Ja, passerar vi precis före detta Welsh Meat Market, numera Café de Welsh. Låt vi musiken tala här ett tag. Till vänster om oss så ligger det vad som brukade vara Welsh High Schools gamla gymnastiksal. Kanske Totte och Palle kommer ihåg att det var en ruin mer eller mindre. Men sen dess har den blivit ombyggd till bostäder. Det är väl en 10-12 lägenheter. Sånt. Passerar vi Highway 90 igen här. Och nu kommer det snart en skolbuss. Det var den. Ta och vänta ett tag till det kommer fler bilar. Man vill ju inte orsaka några olyckor i onödan. Ta en sväng in i huset också innan vi stänger av. Så blir det en riktigt cirkelslutare. Ni har ju inte träffat Buster än och husets vakthund.
Vi ser hur han reagerar när vi kommer in oannonserat. Tillbaka på backporchen igen. Nu går vi in bakvägen här. Lite mörkt. Lite mörkare och ja, där ser ni ju Buster. Hi Buster, how you doing? Say hi to the Swedish guys. Yeah. Jag tror vi sen väckte honom i hans lilla tupplur. Så går vi in här lite. Och här finns det ju så småningom datamaskinen där jag ska försöka färdigställa den här så kallade videon nu. Kanske klippa bort de värsta tillfällena när kameran föll över. Men vi får väl se. Jo då, man är ju med Mac hemma också. Oj vad ljus det blev. Ja, och där ser ni ju vardagsrummet igen. Så nu så säger vi väl... Ja, säger väl jag bara... Au revoir. Till vi ses igen. Okej. Okay.